Nu har Nordeas tredje största ägare, pensionsjätten Alekta, ställt sig bakom storbanken Nordeas flytt till Finland, Det är enligt Dagens Nyheter. Även Nordeas fjärde största ägare, Swedbank Robur Fonder stödjer också Finlands flytten och kommer att rösta enligt styrelsens förslag Det är enligt uppgifter då till DN. På torsdag så väntas det beslutet röstas igenom.